Hej allihopa! I den här filmen så tänkte jag visa hur man gör en medelvärdsanalys. Jag kommer att titta på medelvärden, vi kommer att titta på standardavvikelser, vi kommer att titta på t-test, alltså signifikanstest med medelvärdesanalys och så. Vi kommer att titta explicit på medelvärdesanalys och hur man tar fram standardavvikelser från en medelvärdesanalys. Och vi kommer att titta då på t-test, konfidensintervaller och så småningom då så ska vi också gå in på att bygga ihop då de resultat vi får fram till en liten tabell. Så vi vandrar över helt enkelt till Emacs. Och ni kan ju använda RStudio eller vilket system ni vilket grafisk interface ni än använder. Jag kommer då att använda Emacs för det är det jag är van att köra. Så vi börjar med då att lista de filer vi har. Och den filen vi är intresserade av här, det är ju den som heter exempeldata.csv. Så det är en semikolon separerad fil. Och så vi kör in den med df. Så vi döper den till dataframe, alltså df. Så tar vi read. Och så har vi då exempeldata.csv. Så jag får fram någonting på det, hur den kan tänkas se ut. Då har vi ett antal variabler här. Den variabel som vi är intresserade av att undersöka då, vår beroende variabel, det är den här, efficiency, som mäter då huruvida man anser att polisen är effektiv eller inte. Jag kommer inte gå in och vidare på exakt vad den där variabeln, hur den är konstruerad och så, men den fungerar på så sätt att ju högre värde man har på den här poliseffektiviteten, den här effektivitetsvariabeln, desto mer effektiv anser man att polisen är. Så vi börjar helt enkelt då med att vi kan börja med att göra en summering av variabeln. Och det är en väldigt bra funktion som man kan göra. Ta summary, df, och så tar vi då efficiency. Så kör vi den och då ser ni att då får vi ut en hel del värden här som är av intresse. Vi får ut det minsta värdet som är 0. Vi får ut första kvartilen som är 13, medianen som är 16. Vi får ut medelvärdet då som är 15,64. Den tredje kvartilen då som är 19, maxvärdet då är 30. Och vi har 294 som inte har svarat på den här frågan. Som är internt bortfall då. Här skulle vi också naturligtvis kunna göra ett histogram för att titta hur den här variabeln ser ut. Det gör man bara så här. För hist df efficiency. Och då dyker den upp här borta. Vi ser om vi kan få tag på den här också. Här. Och då måste vi hoppa över till den där, tror jag får se den där. Ja, nu kan du se den. Så vi kan ju se att den här variabeln är hyfsat normalfördelad också. Alltså, men det här är ju ett bra sätt att bara få koll på en översikt över. Snabb översikt över variabeln. Ta bort den. Och vi går tillbaka dit faktiskt, det är lite större. Vi deletar den där också. Om man vill då bara ta fram ett medelvärde, nu har vi redan medelvärde och median här, men man kan ju ta fram det också genom att köra då kommando direkt här i då. Så vi skriver min och då tar vi efficiency. Om vi kör den här kommer vi få NA och det beror på att när vi kör min-kommandot så kan den inte räkna medelvärden om det finns missing i datat. Så vi måste helt enkelt tala om för er att ja, men just när vi kör den här då ska vi inte ta med missing. Då kan vi ta NA RM är lika med sum, true. Och då får vi ut värdet och det är samma värde då här som vi fick ut när vi gjorde summary. Vi kan ju också köra då median och då får vi också ut. Vi måste göra samma sak igen då annars kommer det bli fel. Då får vi också ut av medianen som är 16. Här finns ju då ingen standardavvikelse, men om vi trycker SD så får vi fram, så kan vi också ta fram en standardavvikelse på den här. Det är samma sak igen då, om vi inte trycker NA RM så kommer det bli fel, för den kan inte heller räkna standardavvikelser på om det finns missing. Så, då ser vi att standardavvikelsen är 5,14. Låt oss då titta på hur datamaterialet ser ut igen då, för nu har vi då gjort titta på medelvärde. Vi har tittat på
och vi har tittat på medianen och vi har tittat på standardavvikelse. Det var kvar egentligen här då i att göra ett t-test på den här. Och det kan vi göra så här. Vi måste skriva in t-test. Vi kommer gå vidare in på det här senare då. Här ser vi då t-testets resultat, att p-värde och vi har konferensintervallerna. De här konferensintervallerna kommer vi jobba med mera sen då, men det konferensintervallerna säger ju att med 95% sannolikhet så ligger det riktiga resultatet i populationen mellan 15,4 och 15,85. Och vi hade då ett medelvärde på 15,64. Det hamnar ju någonstans här i mitten mellan av det då. All right, då tittar vi återigen på datamaterialet och så tänker vi oss att vi vill ta reda på om det är så huruvida män eller kvinnor anser att polisen är mer eller mindre effektiva. Och för att det här kan man göra på lite olika sätt, men om man bara håller sig till bas R så ska jag säga att det enklaste sättet är att använda så en funktion som heter t-apply. Och t-apply då, det är ju om man är van att programmera så kan man säga att det är en variant på en for loop. Man kan göra for loopar också i R och så det är inte för det. Men t-apply är ett väldigt mycket enklare sätt att göra det på. Och vet ni inte vad for loop är så spelar det ingen roll. Vi kommer inte gå in närmare på det. Men jag kommer förklara när jag skriver den här koden hur den fungerar och så. Och man kan göra flera olika varianter på den t-apply som är väldigt, väldigt fruktsam. Och vi kommer visa det också. Bland annat då för att ta fram t-test, men vi kan också ta fram standardavvikelse. Så vi börjar med att skriva t-apply. Det första vi ska skriva i t-apply, den första är ju variabeln som, ja men i det här fallet vår beroende variabel, men det är den variabeln som innehåller numeriska värden. Jag ska också säga då att när man gör en medelvärdesanalys och det man gör då med medelvärdesanalysen är att man har en kategorivariabel eller en faktorvariabel och en numerisk variabel och man räknar då medelvärde på varje kategori på kategorivariabeln eller faktorvariabeln. Så vi ska ju då lista då den först och främst den numeriska variabeln som vi har här och det är the efficiency. Så vi lägger fram den. Sen ska vi se då på vad ska den lista det här. Då ska vi list. Och här ska vi då skriva gender. Och sen ska vi då definiera funktionen. Man behöver inte skriva fun här. Man kan skriva funktionen rakt av. Men i det här fallet så skriver funktionen. Och det är medelvärde. Och så kommer vi ihåg att vi måste ta bort de värden som är missing. Och så kör vi den där. Och då ser ni att då får vi fram i det här fallet då medelvärde för män och medelvärde för kvinnor. Kvinnor då har ett något högre medelvärde än vad männen är. Så det tyder ju på att kvinnor i större utsträckning anser att polisen är effektiv än män. Och det kanske inte var superöverraskande i sig. Precis som förut då kan vi manipulera den här på olika sätt. Så vi kan lägga in en sån här pipe och så kan vi skriva cbind. Då får vi den i en kolumnform. Och vi kan också lägga in ytterligare en pipe och så kan vi säga round om vi tycker att det är för många. Om det är för många decimaler, vilket det naturligtvis är. Då får vi 15,9 och 15,3. Nu gör den, hoppar den där, ska vi se. Vi kan få bort den där grejen. Jag startar om här. Så. Nu kör vi om de här igen då. Vi kan köra den här hit. Så. Så där, då får vi 15,9 och 15,3. Okej, om vi vill ta fram då, göra t-test på det här. Och framförallt om vi kanske vill ta fram konferensintervaller. Och konferensintervaller är väldigt praktiskt och bra att göra med. För de är intuitiva och enkla att förstå. De är helt enkelt, jag gillar helt enkelt konferensintervaller. Så vi tänker att vi ska jobba med det. Men först då så ska vi försöka se om vi kan få fram ett t-test då på den här funktionen. Eller på den här kommandot. Och det vi vill ha då, det vi vill titta här då, det är ju var sannolikt då inom populationen som männens värde ligger och vart sannolikt då inom populationen som kvinnornas värde ligger. Och för att göra det här så använder vi oss av samma funktion. Vi tar tapply, vi skriver in t-apply, vi skriver in efficiency. Vi listar det här på kön. Och så. Men nu ska vi då inte göra ett medelvärde, utan vi ska istället använda oss av en funktion. Vi ska skapa en funktion, en function. Och den här funktionen döper vi till x. Och så gör vi t-test.
Så, och så sätter vi in x här i. Om vi kör den där så kan ni se, då får vi ut ett t-test då för kvinnorna och vi får ut ett t-test för männen. Och här kan vi se då att med 95% sannolikhet så ligger kvinnornas värde i populationen mellan 15,58 och 16,16. Och männens värde då ligger någonstans mellan 15,01 och 15,68. Och för att då det här ska vara statistiskt signifikanta skillnader mellan män och kvinnor så får ju inte då de här två intervallen överlappa med varandra. För att jag menar, vi skulle kunna ha ett läge där männens värde faktiskt är på 15,68 och vi skulle kunna ha ett värde där kvinnornas, för kvinnorna är 15,58. Och här kan vi ju se då att det finns en liten överlappning. 15,68 är ju högre då än 15,58. Och därmed då så kan vi inte säga att den här skillnaden som finns i vårt datamaterial, att den finns i populationen. Okej, men nu kan man manipulera den här på lite olika sätt då. Och om vi gör test, vi kan göra testet här uppe. Bara för att se hur den ser ut. Om vi döper den till någonting också, så vi döper den till T. Nu ska vi se, och där har vi den. Om vi trycker på names på den här, då får vi fram lite olika saker här. Lite olika delar. Nu ska vi inte gå in för djup på det här, men det kan ni göra om ni vill. Vi har till exempel p-värdet här. Och vi tar t-värdet. Vi tar t som är vårt objekt som vi har lagt in då till testet i. Och så trycker vi dollartecken och så skriver vi p-value. Ja, vi kanske ska skriva p också. Så. Då fick vi inte alls fram det p-värde. Borde vi ha fått. Det var lite lustigt. Verkar inte finnas någonting alls där. Den verkar vara noll i alla fall. Okej, men vi struntar i det. Om vi tar istället då och trycker in confint, vilka är våra konfidensintervaller. Så kan ni se att men då får vi fram våra konfidensintervaller här. Ur den här så kan vi då, precis som vi pratade om tidigare, så kan vi plocka ur de här objekten vi skapar. Så kan vi genom att sätta sina brackets då, så kan vi plocka ut element ur objekten. Så om vi trycker en etta här, så ser ni att då får vi fram det 15,41. Och om vi då trycker en, vi kopierar den här. Och vi lägger in en tvåa istället, inte en trea, en tvåa. Då får vi 15,89. Så då får vi alltså de här, båda de här värdena som vi då är intresserade av. Och så på lite renare sätt. Och nu kan man tänka sig, men vadå? Vi har ju redan allting här. Så vi behöver ju inte hålla på pizza och greja dona med det här. Men det finns ju en poäng med att få fram dem här. Det är flera olika poäng med att få fram dem på det sättet. En av dem är ju då att vi kan använda oss av round här. Väldigt enkelt att bara säga att vi vill bara titta på den med en. Så får vi 15,4. Och då blir det mer jämförbart om vi gör det här t-testet här. Om vi säger att vi även i t-testet har bara en. Nu verkar inte det fungera alls. Okej, den gillar absolut inte det då, i t-testet. Men det är inte det, utan det är ju den här. Om vi tänker oss här att vi tar den där. Round 1. Då får vi fram 15,6. Och här då skulle vi då kunna få fram, vi tar round 1 här också. Då får vi fram då konfidensintervallerna. Så vi har värdet då på 15,6 och så har vi konfidensintervaller på 15,4 och 15,9. Det är mycket enklare att hålla ordning på det när det blir så, de här långa decimalerna är lite besvärliga. Men vi ska också se sen att vi kan använda den här funktionen för att göra någonting annat. Alltså vi kan använda den här för att bygga då vår tabell, precis som vi gjorde tidigare. Och så. Om man ska göra motsvarande här så behöver vi då alltså lägga in conf int och så lägger vi då till en etta. Och då kan vi dessutom döpa den då till konferensintervall lägre, för det var ju det som var det lägsta värdet. Så kopierar vi, klipper vi skriva om det och så hoppar vi hit och så tar vi då döper vi den här till u och så lägger vi in en tvåa här istället. Så, och då kommer vi då få, då kan vi också göra här att vi lägger den här som en t-tabell, eller värden då. Nu blev t blev det här. Så kör vi den, vi får t, vi kör den, vi får cl, vi kör den, vi får ciu. Och då har vi då de värden vi inte ser, män, kvinnor där, med deras medelvärden. Vi har cil. Så
som är då konferensintervallen för män och kvinnor. Nu kan vi se att vi har ju inte C-bind på den här, och det kan ju vara praktiskt att göra det så att vi får dem likvärdiga. Så vi trycker in C-bind här. Så, och så trycker vi in C-bind här också. Och där borde ju funka. Om jag lite tar en extremt mycket otur. Så. Ja, och då får vi den också. Vi kanske också även här då skulle göra den där så att vi bara en. Nu blir det lite krångligt här. Vi ska göra så att vi bara har en decimal på den här också så att det blir likvärdigt. Så. Nu får vi se. Då kör vi igen. Så, nu har vi den där. Och så kan vi dessutom då köra CIU. Och så får vi den med. Okej, okay, den verkar ju inte gilla den där. Den verkar bli true. Jaha, okej, okay, vi har gjort en grej här. Den där blir äldre då, så vi har glömt den. Nej, jag har glömt den. Jag har glömt den där. Så. Nu får vi fram värdena. Så nu har vi våra tre värden här. Det värdet vi får i analysen är vi får fram våra konferensintervaller. Och så kan vi då, precis som förut, kan vi bygga ihop de här med C-bind. Vi kan först kolla hur det ser ut. Vi tar T, C-I-L och C-I-U. Då kommer det se ut på det sättet. Och då kan vi då döpa den här dessutom till tabell. Så, då har vi en tabell och då kan vi använda oss av goal names för att då återigen då få in medelvärdet. Så. Vi får vårt CI lågt och vi har vårt CI upp. Jag verkar inte gilla det. Så, det är inte så där vi ska göra. All right, så här kan bli ibland. Vi suddar ut det här, eller vi kan kopiera det. Och så kan vi göra så, och här ska vi skriva tabell, för hur ska den annars kunna veta vad det är för någonting vi ska göra. Så, nu får vi vår tabell, och så skriver vi då tabell. Och då får vi en medelvärde, vi har en konferensintervall låg, konferensintervall upper, lower and upper. Och så tar vi då också row names, så att vi döper om det här till svenska. Oj. Och då ska vi ha kvinnor, just samma fel som förra gången. Och så ska vi ha män. Så, ska vi köra. Och då har vi en snygg liten tabell här. Nu kan man förbättra den här på olika sätt. Dels så skulle vi, kanske vi skulle vilja liksom ha streck här emellan. Och det kan vi faktiskt börja med att göra. Och det vi behöver göra då, det är att vi behöver slå ihop de här två. Och det finns ett ganska bra kommando för det. Men det tänkte jag att vi kunde göra här uppe. Istället för CL och CU så kan vi då döpa den till CI. Och då använder vi ett kommando som heter paste. Och i det här pastet då så tar vi helt enkelt bara CIL, CIU. Och så ska vi ha separerande på något sätt då. Och då kan vi göra två stycken slash, dashar, sådär. Och då kan vi se om det där funkar. CI. Ser du, nu får vi värdena på det viset. Nu är de ju återigen då, nu ligger de ju inte riktigt så som vi har tänkt oss. 15,6 är vi skulle vilja då få dem där att bli en, vi skulle vilja få dem att bli åt det hållet, eller hur? Så vi behöver helt enkelt, i den här då behöver vi helt enkelt lägga till C-bind. Så, och nu kan vi bort den där, så kan vi ta CI. Då får vi värdena där och då kan vi lyfta in då det här istället. Men då måste vi komma ihåg att ta bort. Då kan vi låta den där vara bara. Om vi sätter den så där, då kommer den att ange ingenting. Så vi, då lägger vi in den där funkar inte alls. Ja, vi måste ta bort den här också. Så. Nu funkar den. Och då får vi en tabell då som ser ut på det sättet. Nu kanske vi dessutom då tänker att ja, men det skulle vara fint att sätta de här i någon parentes. Och nu är det en ganska liten tabell, så det här är liksom ingen jättestor grej då egentligen att göra på det viset. Det finns faktiskt sätt att göra det också. Och då kan vi använda oss av en paste igen.
Så jag kan visa hur det kommer se ut genom att göra så, paste. Den här gången ska vi sätta nolla, därför att när vi sätter en om vi inte sätter en nolla så kommer den att få ett mellanslag här emellan. Vi kommer kunna visa det också, så kan ni se det. Så ska vi då ha en parentes, så sätter vi in en parentes här helt enkelt, och så ett kommatecken. Och så är det CI vi är intresserade av, så sätter vi in en parentes till på den här sidan. Om vi kör den här, då ser ni att då lägger den dem inom parentes. Om vi tar bort nollan, så ser ni att då blir det ett litet mellanrum här emellan, och det är inte så snyggt, så vill vi inte ha det. Vi måste ha nollan då där för att den ska ta bort det där mellanrummet. Och återigen då så vill vi att det här ska vara, då kan vi döpa om den här igen, eller vi kan ha den här som vi kan heta CI. Och återigen då så vill vi att den ska vara på kolumn. Så, nu kör vi den, och sen kan vi köra den, och så kan vi köra den, den, och slutligen. Och då har vi vår tabell här som ser faktiskt någon mening då helt okej ut. Här skulle vi också, vi skulle kunna lägga in det också i rubriken här. Skulle vi kunna lägga in typ CI är lika med 0,95 om vi skulle vilja. För det är den nivån vi har på det här. Och det funkar alldeles utmärkt. Så det var det jag tänkte visa då i den här filmen om hur man gör enkla medelvärdesanalyser. Vi kan ju då bygga ut den här väldigt, väldigt mycket mer. Istället för kön så kan vi också titta på vilken betydelse har om man blivit utsatt för brott. Och då kan man helt enkelt bara kopiera den här. Och så kan vi köra in de här. Då tar vi bort lite grejer här. Nu ska vi se. Vi ska inte göra så att det försvinner helt och hållet, utan vi ska ta den där. Och då ska vi lägga in den här. Och då vet vi att, då att här har vi, kör vi då kön, och då kan vi lägga in det som en kommentar. Kön, och här kör vi då, här ska vi då köra om betydelsen av utsatthet för brott. Och då tänker vi oss att de som blir utsatta för brott, att de litar i mindre utsträckning på polisen än de som ska flytta på mig själv lite grann. Om jag kan. Vi ser om det blir spännande att se. Att de då, sådär någonstans, det blir nog bra. Att de som utsätts för brott, att de också då anser att polisen är mindre effektiv. Eller kanske mer effektiv, vi får se. Vi testar det i alla fall. Då byter vi helt enkelt bara ut då, gender här till, nu ska vi se vad den heter då. Crime Victim heter den. Så, den dyker upp av sig själv där också. Supersnyggt då. Så vi gör samma sak här. Och så gör vi samma sak här. Och nu måste vi döpa om då de här till något annorlunda. Den här ska vi döpa om till. Just det vi ska göra är att vi ska bygga den här. Så om vi kör den här först så. Att vi ska få det här att bli snyggt så ska vi bygga den här. Så kan vi kalla den för T1. Och då är C-bind. Och då ska den heta då T och CI. Och då ska vi då, egentligen kan vi kört den där innan den ska se ut. Då ser den ut så, nej den ser inte rätt ut. Så vi provar att köra den där igen. Så, och CI. Ja just det, vi har inte med den sista svängen den här. Vi tar med den också här. Så. Kör vi den. Och så kör vi den. Då kommer det se rätt ut. Då får vi då för kvinnor. Och män, för kön. Bara en T1. Och så bygger vi då egentligen då en T2 här. Vi kör den här, den här, den här. Och då kan vi kan dessutom sno här två. Ska vi se. Det är därifrån vi ska sno dem. Vi kan sno dem där. Då ska vi döpa om den här. Och så småningom då till T2 så att vi inte får, så vi har olika variabler. Bortom där, då behöver vi inte ha mer. Den behöver vi inte ha mer. Vi kan ha tabell här då, men vi kommer göra ganska drastiska ändringar på den. Nu ska vi se hur långt vi har kommit. Vi kör om den här. Och så kan vi bara kolla så att T2 ser okej ut. Ja, och då har vi ju våran T2. Så. Och vi har våran T1. Då skulle vi då vilja binda ihop de här. Och då kan vi i det här fallet då kan vi inte köra
C-bind, utan vi måste köra R-bind. T1, T2. Och då får vi här. Nu gjorde det något konstigt där. Okej, jag råkade köra dem där också. Skitsamma. Då får vi ju då våra värden här. Män, kvinnor, nej och ja. Och nej då betyder att man inte blivit utsatt för brott. Och ja betyder att man har blivit utsatt för brott. Vi kan ju se redan här då att de som har blivit utsatta för brott. De svarar ju då lägre. Så de har ett lägre då förtroende för polisens effektivitet. Än de som inte blivit utsatta för brott. Och så har vi då våra konfidensintervaller. Och här kan vi ju faktiskt se då att de här konfidensintervallerna inte går in i varandra. Vilket ju innebär då att det finns en statistiskt signifikant skillnad mellan de som har blivit utsatta för brott och de som inte blivit utsatta för brott vad gäller synen då på polisens effektivitet. All right, men vad bra, då bygger vi ihop det här till en riktig tabell. Då öppnar vi den här till tabell. Så, och i den tabellen då, den behöver vi ha, vi ska ha medelvärde och se, den där funkar ju fint. Men här på row name så måste vi då lägga till A brottsoffer och brotts, oj nu hade vi ingen parentes där, och nu går det inte så bra, brottsoffer, så yes, det funkar alldeles utmärkt, då ska vi köra den. Och då ser ni att då har vi fått vår lilla tabell här med medelvärden för kvinnor och män, för brottsoffer, för de som inte är brottsoffer, vi har fått också våra konferensintervaller. Men den här verkar inte ha fungerat. Nu ska vi se. Så. Nu fick vi in medelvärde och konferensintervallen också. Så nu har vi fått vår lilla tabell här som vi skulle då kunna lägga in i ett Word-dokument eller motsvarande. Och skriva lite text kring. Så. Men det var det jag hade tänkt visa idag. Så jag får tacka så mycket för mig.